Shabash Shiana, Fredan och Emily. Vad ska vi göra nu, Ida? Sjunga. Är du taggad nu då? Mm, sjukt taggad. Göttemot! Så nu är bara frågan, Freddan och Emily. Vill ni gifta er med oss? Här har vi ringen. Vi ville bara säga att vår video får 5 av 5 toasts.